Nej men kolla, vilken fin teleporter. Ja, där. Och vi är tillbaka bros med ett nytt avsnitt på Saint Row. Så, vad ska vi här då? Det var ett tag sedan jag körde faktiskt. Det var 2-3 dagar sedan eller någonting sånt. Så jag är väldigt pumpad att köra. Sist jag körde, då körde jag i typ någon timme och blev lite... Jag blev lite trött liksom på att köra Saint Row så. Men nu kör vi igen och det känns jävligt nice. Frågan är, var ska vi nu då? Jag vill se vad det här var för något här borta. Får se här. Här hade vi den här. Vad är det här? Jag ska kolla in den. Start Mayhem. Hej! Jaha, jag ska sända så mycket som möjligt. Fan vad roligt. Ofta det finns sådana grejer. Åh jävlar, vad fan hände? Jag kan knappt se vad som hände. Ja, det känns inte som det här kommer gå så bra. Det här lär vara det bästa vapnet då. Eller något sånt. Men fan, den ska skjuta mig. Där var det polisen. Boom. Åh jävlar, en tank. Kom och ta mig då. Har ni lite svårt för mig va? Ja, oj oj oj, vad ni hade ett svårt. Ska vi se här. Boom. Boom. Jävlar. Och det kommer bilar och grejer här alltså. Lämna mig lite i fred, poliser. Jag måste ju få döda lite, förstår ni väl? Så. Alltså jävlar. Det här vapnet skulle vara ganska nice att ha ändå. Wow, vad fan är det där? Brons. Ja, jag har broms nu. När jag klarar broms, sen kan jag fortsätta. Ja, det är första gången vi kör här, så jag visste inte ens vad det var för något först. Den här blir svår då. En tank. Boom. Ja, precis. Jag är bättre än han. Jävlar. Silver. Okej, fortsätt då. Kom igen då, en till. Boom. Perfekt. Vi bara fortsätta. Men shit, vad ni ska skjuta alltså. Bara lite chill. Det är inte så mycket tid kvar. Jag kan springa den där i alla fall. Om jag bara hade fortsatt lite till ska jag klara det. Helvidig. Vi fick silver i alla fall, det var nice. Yeah, bronze, silver. Lite av guld fick vi. Fick lite cash också. Level up lite. Vad händer egentligen när man levlar? Det är frågan som ingen kan svara på. Fan, är det för jävla bilar? Fin musik de har. Ja, vi kan väl göra ett uppdrag. Quest. Eller innan jag gör det så ska jag bara kolla det här lite. Power. Oj, oj, oj. Glide. Glide och custom city. Yes. Så, nu kan jag glida. Det ska jag fantastiskt.
Jag ska vi testa, kolla lite här. Sprint. Take less damage when super sprinting. Okej, den tar vi också. Det verkar nice. Så, då har vi fixat det. Då kan vi kolla lite på upgrades också. Abilities, kan vi uppgradera något där? Nej. Health. Nej. Damage. Nej. Weakal. Nej. Gang. Nej. Customization. Items. Nej. Nej, ingenting. Så, vi kan väl göra ett quest då? Eller vad tycker ni? Primary quest, side quest, customization, upgrade a car. Jag ska fan göra de här side quest. Vi gör den här upgrade a car då. Alltså, jag måste testa och glida. Vänta, vilken är LB? Det är den där, okej. Men fan, vilket konstigt hus det var då. Ja, just det, man måste ju säga. Men skit, nej, jag skiter i det. Men jag fattar inte. Hur flyger man då? Aha, okej. Okay. Jag måste in på min telefon. Phone. Vehicle delivery. Oh. Hur fan flyger man den här? Oh shit. Nu vet den här fick jag med i mitt pack. Som jag fick med i mitt spel. Ifall ni undrar vad det här är för något. Hur landar man då? Oh jävlar, det där var flygplansmode. Nej, vi hoppar bara ur. Det blir nog bra. Japp, hur kommer man in här då? Jaha, vi måste in min bil, ja. Jag glömde bort att jag skulle customize en car. Fan, vilken ful kille. Sorry om någon av er ser ut som det. Så. Yes. Ah, performance. Fast jag kommer inte spara den här bilen, så... Det är bara något... Spoilers, vad är det då? Aha. Det verkar som man kan customize ganska mycket. Usch! Efter man kan göra det till polisbil. Nej, fan. Vi ska spara den här bilen tycker jag ändå. Nu ska vi ha en riktigt nice bil. Såklart ska du ha Saint Row-märket på. Det måste man ha. Den ska vara svart. Trim color. Metall. Vad är rubber då? Okej, men det behöver vi inte ännu. Ska vara riktigt mörka i rutor också. Fan vad jag köper alltså. Nitro, stopp. Garage. Ja, pace marker. Retreat. Hej. Ska vi se här. Det är vår egna bil, vi kanske ska ändra den mer sen. Det är halvt en polisbil slash saintbil, säger vi. Men det var nice. Nu har vi gjort ett sidequest till och med. Då kan vi
Kolla vapen. Ah, jag är inte så långt från. Tror jag. Det blir nice. Gillar den här bilen. Flytta på dig. Vad fan är det här då? Man ska ju för fan ha sirena på det, för då kommer de flytta sig åt sidan. Skitnice. Flytta för fan. Alltså jag tycker inte om hur den såg ut här bak. Den såg lite muppad ut. Lite CP. Sen när vi hittar en sån här snygg bil, då jävlar. Vi kan gå upp dit sen och göra någonting. Sluta skjut mig! Fan vill ni mig? Okej, jag vet vad ni vill. Ni vill döda mig, men... Men jävla biljävel, bort med dig. Okej. Vi börjar så här. Jag tror jag blir skjuten. Ja, det blir jag. Men öppna då. Hej! Tänkte bara komma förbi här och... uppgradera lite shit. Oj, jag kan köpa mer saker nu. Mili. Där. Där ska vara. Bara för att. Men den här ska vi ha. Där, vilken? Ja, den. Lätt. Ofta. Ej, ja! Bara för att jag... Ja, fan vad nice. Den här ska vi också ha. Eller jag kanske redan har den. Ja, det har jag. Vi måste ha fullt, mamma. Ah, ja. Jag är klar alltså. Nu ska vi se här. Men ofta varför... Ah, ja. Ofta? För fan cool. Man måste slå någon här. Oh, jävlar vad de flyger då. Hey, men bros. Det där vapnet som man fick med i packet. Warren Chief Pack eller vad det heter. Jag ska fixa så jag kan ha den. Men jag ska inte göra det nu. För jag orkar inte. Jag ska testa att använda shotgun. Boom, boom. Jävlar vad lätt de dog. Jag gillar vapnen på det här. De är overpower som fan. Märker jag. Så då har vi fixat det här stället. Nu kan vi faktiskt köta uppdrag tycker jag. Det blir riktigt nice. Quest. Breaking the law. We're going to bring it to him. Taking down the simulation will wreak havoc on all the Zin systems and help us locate our friends. There's plenty you can do to overload, disrupt, and generally break the whole damn thing, so let's start small. I know hacking stores seems trivial, but it's a good place for us to begin. All right, get moving. Va? Vad skulle vi göra? Jag tror vi ska hacka typ affärer och sånt typ. Som vi hackade den där vapenbutiken. For she, I think it'd be best to start at. Plan is in. Go big or go home, am I right? Okay, good point. Planet scene. Nej, så här ska vi göra. Ska vi gå in på phone? Vehicle delivery. Screaming Eagle. Nu ska vi åka fort här. Men det är jävla cool. Nu ska jag se hur man landar, för det här kan inte jag. Så ser jag. Inte dem. Inte den, inte den. Inte den, inte den, inte den. X då. X var det. Yes.
Nice. Så upp man bara ur då. Yeah. Varför ska vi hacka det här egentligen? Så. Så. Oj, vad svårt. Oj, den skulle vara där. Så. Så. Oi, what just happened? Oops, you must have tripped the security alarm. Hey, can I expect this every time? I think I can cut off the outside security program from the rest of the stores, so no, it shouldn't happen again. Shouldn't I really be going now? Nej, men vad fan, vi ska ha något annat, Bobben. No, wait, don't. I want to see how their reaction protocols work. Nej, vi ska ha den här först. Wine. Jag gillar verkligen vapnen på den. Nej, men hallå, vad fan. Ska vi ta för vapen egentligen? Nej, vi tar en shotgun. Den är riktigt bra. Nej, stilla. Vad fan är det han då? Va? De har löst sin. Looks like they're stepping up security even more. Be careful. Men usch. De blev sin. Vad äckligt. More sin dropping in like that from above. Those are access portals. We should be able to destroy them to stop more soldiers from showing. Men vad i helvete. Right. Så. So, hold on. Look at that gold floating robot thing. I think it's controlling the security program here. So if you catch the golden orb and shut it down, then the Zin should no longer see you as an immediate threat. Catch the golden orb. Do I need to ride a broom for this? No. Men sluta gömma dig. Jävla fegis alltså. Kom då. Yes. Come here. Så då. Kinsey, you were right. Great. At least you have a way to get the Zin off your back. Ja. Now, keep that in mind. Remember, this is only the beginning. Blev jag med sin. Everything we're going to throw at Zinyak, you won't know what hit him. Okej, var jag klar med uppdraget eller? Okej. Det var ju skitligt. Högt i planet. Lite cash också. Continue. Tackar. Text adventures. Okej. Sin extent statue. Ja, man får bonus XP för det. Bonus och XP. Ah, ja.